Okej. Viktor börjar, 40 bit. 20 är det. Ja. Kör vi inte 20, 10, 5 som förut? Eller? Ja, visst. Okej. Okay, alltså, vi börja... Här har jag ingen aning vad vi ska göra. Skift då. Ja, va? Vi har ju folköl. Ja, visst. Vad är det folköl? Ja, men vad fan. Ja, det gick ganska bra för Viktor. Ja, men jag förstod grejen. Här i alla fall, tror jag. Nej, vad händer nu? Nej. Kom igen. Nej, men kuken. Första. Jag klarade på första försöket, inte andra. Mm. Röka igen. Men, åh! Du kan dricka R innan du dör. Ja, okej. Okay. Men, fuck off! Varför klarade du på första som kan spröra cell? Vad är det där? Fyra liv? Fem? Fan. Men... Det är aldrig någon där räknar ut. Det var skitbra förra gången. Jag säger att jag har skurit fyra liv och att jag har kört många som helst. Nej, åh, så du glömde. Fan. Ja. Det är fantastiskt. Alltså, nu tror jag att jag kan klara en liv. Det här är inte ens svårt. Ja, fan också. Det var... Ska vi göra så om man inte kommer förbi ett område? Eller om man inte men där kommer förbi ett skalpunkt på sina liv så måste man lägga. Ja, ja, det är så vad blir jag som... Ja, men vi kan bli skitfull. Ja. Kom igen, du stannar på den där lilla första grejen. Ja. Sen gör du ett långt håll. Den där får jag... Oh, jaha! Fan, jag var ju rädd för den där saken. Nej, den skulle du ta. Nu är det liksom bossens hjärta eller någonting. Jag tycker inte jag rör den där, så spelet fuskar. Ja, så är det säkert. Varför gjorde du så? Varför? Oj, tja. Piss. Gud, alltså... Det är så här, jag spelar bara sen. Vi måste ju börja vara snälla än vad Viktor. Så då? Framstår som hemskt. Varför hoppar du så sent? Men jag försöker bara tajma in det andra hoppet. Varför liksom. Använder du lillfingret? Nej men åh! Landa! Hur svårt är det att träffa den där grejen? Seriöst! Okej. Okay. Och så är det ett långt hopp och så bara framåt, vidare. Nej, du klarade det inte. Svårt. Jag vågar. Ja, fan. Bra framtidsliv. Fram till en punkt så var det bra. Ja, fan. Vem är det som håller klir mig på ryggen? Någon petade? Japp, klir dig på ryggen. Pushar dig. Ja, men! Det är jättedåligt gjort. Alltså, Henrik, vad snäll nu. Det var jättedåligt gjort. Ja, nu jag förstår inte varför det var svårt att träffa den där första. Alltså, där va. Och sen nu, det här långa hoppet kan ju vara ja, men klar, fan, jag tryckte ju på skiften. Det borde inte vara så tjockt. Nej, jag tycker inte heller. Ja, fy fan vad arg jag blir! Det där, liksom. Så då? Kom igen. Alltså, yeah. Han har inte insett att han dött. Ja, gå ner, gå bara ner och skjut på sparpunkten. Det är... Vilken skjutpunkt nu? På Z. Z, så. Om då måste jag... Då kan jag inte använda lillfingret längre. Du ska inte använda lillfingret. Skjut på sparpunkten. Ja, bra jobbat. Skjut lite till på den. Bra jobbat. Nu ska du se vad du ska göra. Okej. Det här är svårt. Det här ser ju oerhört jävla. Här kommer man igen. Vänta, du får 20 försök till nu då. Ja. Ett. Ska jag hoppa mellan de där två taggarna? Ja, men han får det. Två. Jag blir så här stressad där liksom. Tre. Ja. Fan. Fyra. Där, ska jag försöka landa där? Ja. Det ser skitjobbigt ut. Så. Nästan. Nej, fan också. Åtta. Vänta, var det 10 där eller vad var det? 9. Nej, 20 får du. 20, okej. Okay. Nice. Jag tror inte du tar det. 10. Så kan jag fråga mot. Visa vad du går för. Jag ser inte ens vilken av dem där jag riktigt... Vilken av dem jag släpper. Nice. Nice. Yes, och så vidare. De där kan du skjuta, men de skjuter hela tiden. Vänta och kolla vad de gör. De skjuter på där du är. Mer i den där intervallen liksom. Ja, precis. Du kan hoppa upp en och stå där också. Och då hoppar du och skjuter den där skjuter. Så måste du göra det på den där också. Det känns som något kommer hoppa upp och jävlas där alltså. Jag visste. 13. Ja, oh, fy fan. Kampan. 16. Fuck off. 17. Jag behöver mer tequila. Det är min
Det kommer ju hjälpa. Det är min dunderhåning. 19, du har ett försök till. Klarar du det? Nu går det här alltså. Nej. Fan. Vad händer? Med dunderhåning, Victor. Jag kom till en svarpunkt. Det är fan det bästa jag presterat hittills igen, alltså. Fast jag vet inte om svårighetsgraden på den första banan. Nej, jag var ju... Fast jag har aldrig skjutit på en svarpunkt till det. Nej, hur känns det? Hur känns det? Det är en milstolpe. Jag är ju hyfsat liksom, jag är bara mänsklig liksom. Som Henrik. Jo. Henrik, seriöst. Men... Oh. Kolla, jag var ju där. Mm. Ja, avbryt inte inspelningen. Starta den bara igen. Ja. Det ligger ju på skrivbordet. Ja, kida. Man kan se. Nu kommer jag bara, åh gud. Men lagg det på så. Flytta den så den är ja. Högre upp. Ja! Det tar lugnt. Jag är inte dålig. Du bara så cementerar de här åsikterna om att du är drygast i den här inspelningen. Vem har de åsikterna? Jag tycker typ alla som kan skriva det. Så här, Petter är alltid en hel av det. Jag tror det är Henrik var med, eller? Jag får säga det faktiskt. Ingen räknar, men det var många. Det var snart 10, men ja. Kör tills. Jag passar på att informera att vi är en tequila shot in, så det är därför vi fortfarande har något game, antar jag. Är det här game? Nej, okej, kanske inte. Ah, men vad fan? Jag har ju kommit längre än Henrik, jag är rätt stolt. Så ja. Det här får du fan klara upp först. Ja, det är lite svårt på fan. Här ska man sluta upp antar jag, så här. Men det där var jättedåligt! Psykolog. Hur många liv har jag dött igen? Det är många fler än 10. Du kan du är typ på fler 20, men ta 5 till, på. 5 härifrån då. Nej, men okej, okay, du stressar ju för mycket. Nice. Det känns allvarligt förnedrande om du dog på den där. Lite. Nice. Nu blir det tryck. Jag brukar dö på den där jävla taggen, alltså. Snyggt. Det här är lite jobbigt. Oh! Är det bara, man ska inte dubbloppa eller något? Nej, man måste bara dubbloppa där nere. Ja, precis. Nu då. Men har du ett as? Det såg inte ens ut som en rörare, tycker jag. Det var långt bra, han blev 17. Jag vet inte hur det är. Det är det sista försöket, tror jag. Jag kan säga det. Jag gillar hur uppmuntrad du är, Victor. Det såg inte ens ut som en rörare. Det är som när en tränare efter en fotbollsmatch, liksom. Det var inte en straff, liksom. Den var aldrig innanför målet. Han tränade i vårt lag, han var inte alls så. Han var helt, han var jävligt sur på oss. Han... Superbra som barn, liksom. Nej, men alltså när vi flyttade så var han såhär arg och liksom... Ska jag köra till sin bra på er? Ja, han brukade vara arg på att vi inte var argare. Han tyckte att vi borde visa mer känslor när vi förlorade. Klart. Det var därför vi förlorade. Det är väl såhär, nu i korpen så har vi alltid det snälla laget, typ. Eller det som att alltid, när domslutade med mot oss så gnällde inte på domaren. Eller typ en spelare kanske lagade mot det. Vad fan, ni vann ju serien. Jo, men fortfarande. All... Men det hände ju att vi fick domslut mot oss, liksom. Och då, ja, men andra, men seriöst, hade ni skärpt dig. De andra lagen var mycket drygare, tyckte jag. De var alltid såhär, domaren, liksom. Och sen så, men han såg så svår ut honom. Och fick ändå inte liksom rött kort eller någonting. Så han svår du. Så det var drygt. Ni hade ju säkert hemmadomare också. Ni betalar dem. Ja, vi betalar ju fridomare, men det är alla de. Östermalmspojkarna kommer. Vi var en på Östermalmspojkarna. Oh, det fanns ett jävligt stekigt lag som var det drygaste laget första säsongen vi körde i sjumannen. Och fan vad, vi spelade en match på dem, spelade 1-1. Men vi sköt i ramen 3 gånger. Och sen efteråt vägrade de skaka hand med oss, för de tyckte de förtjänade att vinna. Ja, det var riktigt jävla as. Sen andra matchen, då hade jag bestämt mig att jag skulle sänka någon, liksom. Så då sänkte du någon? Ja, eller jag glidtacklade en kille. Rätt fullt bakifrån. Och kom ner, undan ner det helt. Jag trodde jag skulle gå ut, men jag klarade mig. Men då förlorade den matchen 3-1. Ja, pinsamt. Förlorade mot Bradshaw. Men vad fan! Jag var tvungen att dela buss, eller dela tåg med dem på vägen hem. Och satt dem där och så här, skrek och var så här jobbiga, liksom. Och alla var värsta, det såg ut som värsta bratsen, så här, värsta slickade frillor och jag vet inte, bara äckliga allihopa.
fick alla på sig. Därför blir jag upprörd. Alltså, hemskt. Nej, men jag vill göra det snabbt. Det är bättre att du gör det rätt. Jag tycker Petter borde ta över det. För våran cykel av tequila blir så här förseglad.